Andersson. Malin Nordvall här har vi starten iväg. Ja, det är Malin Nordvall som gör en kalasstart. På andra spåret om varma däcker. Frostgenören som kommer att få. Och så är det då. På en tredje plats, men nu är det utdraget. Katja Frosten går in och tar alternativet. Och nu är det väl fem varv då. Vi har kommit upp i C-finalerna. Tyvärr då, vilken bra start hon gör alltså Nordvall. Men lite förvågat för att det skulle gå hela vägen. Upp på Frösterna Wall och lägger sig till sidan. Lite utdraget här nu då, Malin Andersson. Kolla åker det fram i ganska lugn och ro. Katja Frosted har ju tagit av sin alternativ. Det är tre varv kvar snart. Och Celia på en tredje närmar sig väl inte Frosted nämnvärt, men ändå kanske lite. Och är det lite, ja då är det egentligen nämnvärt. Ja, det är ju faktiskt nämnvärt. Fasen för tempohöjning är högre hos Forselia än Frosting just nu, tycker jag. Det här ska bli nämnvärt. Sen kan det ju vara kallfond eller så till. Malin Andersson ut och på alternativet i ledning. Inga problem att komma ut först. Har Forselia tagit alternativet? Ja, det är det som är lite frågan. Hon närmar sig faktiskt. Det är normalt att det kan bli lite spänning i det här hitet. Så är det faktiskt Forselia Frosthed. Andra och tredje plats. Och det är den som är så viktig. En andra plats ger så mycket mer än en tredje plats i den här finalen. Det är två varv kvar. Och nu är Åsa Frosthed på alla. Det är Forselia med en ben. Och det här gäller. Jag står. I en B-final. Det är alltså två stycken platser i B-finalen som står på spel. Och då viker hon åt sidan, Helena Frosselia. Nej, då var det hitta dårspel. Ja, då blir det makalöst. Ja, då är det väl så att håller bilarna ett varv till här så har vi alltså Malin Andersson och Katja Frosted. Ja, det spelar faktiskt ingen roll. De är ju redan nu i B-finalen. Ja, det är sant. Ja. Men det är roligare att B-finalen om bilen är hel. Det är en förutsättning för roligt i folket. Ja, sista varvet. Helt ospännande faktiskt. Malin Andersson i ledning. Kanske Frosted på en andra plats. Och det är de två som går till damernas B-final. Då skriver vi in dem här. Så medan det lider. 123. Katja. Frosted då. Än så länge så kör de också allihop. Eller allihop, båda två. Och då har vi väl vår flagg om vi har räknat rätt. Ja, då säger vi grattis till Malin Andersson, segrare i C-finalen för damer. Stora bekymmer. Oliver Wiberg som är en av förhandsfavoriterna in i den här tävlingen. Han fick stå över både tredje och fjärde omgången på den. Han är intressant att rulla ur. Svänghjul och bottar och kolvar och allting. Men nu så blir det huvudet gå. Det är Ännu har vi in på 50 meter. Målet är klart. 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 Målet är kl
tre. Om det står sig. Och Lars och Möller tre. Sen har vi på en fyra och Minda Lindegren blir femma och tyvärr då Molly Eriksson får stå kvar i 23. Peter Lindström och här släpper vi iväg dem. Ja, det är en bra start på innekanten utav Sebastian Thun. Han är nere som får en bil längre mot konkurrenterna. Här bakom så är det fina bilar vi alltid kommer i som får plats. Såg inte vem det var. Om det var Peter Lindström på. Fram i Peter då. Så är det fortfarande Persson. Och Petersson kommer upp på en annan klockan. Tunar är från tre. Ja, det har Robban Runesson som ställer sig på tvären där nere. Och då är det Peter Lindström och Runesson som har halkat efter. Men Persson före Petersson. Tunar är och Karlvånga som är avtalet alternativ. Fabian Karlvånga. Petersson. Klar för start. Gustav Martinsson, Rasmus Johansson. Är det så att Johansson kan
BSK. På en andra plats har vi från Vimmerby MS Katja Frosthed. Och från hemmaklubben Fjärås, namnet som jag haft svårt att uttala, Helena Foselia, tror jag. Är det rätt? Bra, tack. Och på fjärde plats, de var ju bara fyra i C-finalen, från Alingsås moderklubb, Malin Nordvall. Lite saktare ska det gå, så vi får sitta här länge, säger jag. Solen skiner ju, så det är fantastiskt. Får vi fram dem allihop till pallen, och när de står där så kan vi ta en extra applåd för damernas C-final. På en andra plats från Varbergs motorklubb, Elliot Söderberg. Och sen är det väl klubbkamrat då, också från Varberg, på tredje plats,
Jesper Olausson Möller. Kolla, de har ju flagga. Varbergs motorklubb är en förebild i alla prisutdelningar. Den har jag gjort. Har du gjort den där? Det är så jävligt svårt att tro. Det har han inte. Skrattar och från Vara motorklubb på en fjärde plats, Manfred Sundström. Sen har vi från Bohus RC, Minda Lindegren på en femte plats. Och från Toarps motorklubb i min favoritbil, BMW, Molly Eriksson. Går den bra, BMW? Inte nu längre. Ja, då har vi alla C-finalister i juniorklassen. Vi ger dem en till applåd. Går vi in på de som är lite äldre. De som gillar att köra framhjulsdrivet, FVD. I C-finalen där så var det hemmaseger i Sebastian Thunaren. På en andra plats kom från Fägre motorklubb Fabian Kvarnevång. Och trea i seniorernas FBD-klass från Ydre motorklubb, Patrik Petersson. Sen har de få alltså. Det är pokaler, blommor och sen är de flaska. Vad är det igen? Det är flaska. Skit i det sen. Deo. Ja. Sen Folkrejsdeo. Just det. Också då från Fjärås motorklubb, hemma klubb på fjärde plats, Peter Lindström. Och nu på en femte plats så hoppar jag att flaggan hissas här i publiken. För nu är det Varbergs motorklubb, Robert Runesson. Och på en sjätte plats från Skene MS, Christian Persson. Då har vi alla C-finalister, seniorer, FVD och ger dem en stor applåd. Seger i seniorernas RVD C-final från Tidaholms motorklubb, Linus Fransén. Med en fräsch brun bil. Sen var det jakt från hemmaklubben på andra plats, för där kom Alexander Svensson. Och på en tredje plats från Pilatorps motorklubb, Rasmus Johansson. Och en resa man hade hoppats på skulle gå lite längre, för det var så jävla cool. Från Orust BSK på en fjärde plats med PV:n Gustav Martinsson. Tillbaks till Märsa, start igen. SMK Örkelljunga på en femte plats i Tobias Andersson. Och sexa från Mölndals motorklubb, Oskar Åkerblad. Ja.
där har vi alltså den sladdande serieårklassen på pallen. En applåd!